Den 24 september, alltså ganska snart, så släpper vi i Elisas vår nya skiva, Det ska vara lätt. Vi ser väldigt, väldigt mycket fram emot det här och hoppas såklart att ni kommer gilla låtarna lika mycket som vi gör. Och man kan självklart förhandsboka den här plattan på ginza.se. Så håll utkik efter skivan och så hoppas jag verkligen att vi ses snart på dansbanorna. Ha det så bra!